Hallå, hallå! Hur är läget denna söndag? Idag har jag och Hampus varit på Center Syd och vi lyckades hitta fler fidget toys som vi tänkte visa er. Ska vi börja med denna, Hampus? Håller vi upp den? Vi visar den första. Den ser ut så här. Det ser ut som en liten, vad ska man säga, Hampus? Kontroll, va? En liten kontroll, ja. En Xbox-kontroll. Ska du öppna den och visa funktionen? Spännande värre. Och så tar han ur den här och så fick man till så man kan hänga den i en sån här ett snöre. Om du visar där. Ja. Ni ser här så ser det ut som en kontroll och sen så är det knappar här på. Man kan göra olika också. Saker va? Ja. Man kan trycka på knapparna. Kan du försöka visa? Olika funktioner på den. Så det ser ut som en liten handkontroll. Så man kan trycka på alla knappar som finns på den. Får jag testa? Så man kan alltså... Åh, det kliar. Där kan man trycka och på sidorna kan man snurra. Man kan trycka på knapparna. Det är lite olika funktioner på den och där bak kan man trycka och man kan snurra på den. Så den ser ut så här. Jag tror den kostade, vad kostade den? Cirka 80 va? 80 kronor. Får jag ta den nästa? Ja, och man kan se den lite bättre här på förpackningen. Man får den i en sån här liten förpackning och så kan man hänga den i ett litet snöre. Vilket betyg får den, Hampus? Femma. En femma av 10. Ja. Och här får den 6 av 10. Kör vi till nästa. Ja. Och vad är det för någonting? Här, och så är det någon boll. Och den är så lite det? Så kladdig att hålla i. Ja, kladdig att hålla i. Nu är det bara testa. Sen, ja. Där är sådana minibollar i. Hårda bollar. Som rör sig. Får jag testa? Så de här bollarna, titta här. Ni ser, de rör sig inuti. De är hårda, de små bollarna här i. Denna var riktigt häftig faktiskt. Denna gillar jag. Detta är verkligen en sån stressboll, som man säger. Vilket betyg för denna då? Jag skulle ha gett den 10 av 10, men jag ger den 9 av 10 för att det är för mycket bollar. De skulle ha tagit ut kanske 3 bollar. Aha. För det blir lite för mycket. Ja, det tar emot när man trycker lite ju. Men den får 8 av 10 av mig. 8 av 10. Då kör vi på nästa, Hampus. Ja. Och då, denna här gillar jag. Den såg jag direkt i affären. Alltså den är så fin, den här bananen. Med glitter och allting. Nu ska vi testa. Spännande, spännande. Som sagt, vi har varit och hoppat idag. Det är mors dag, så grattis till alla mammor där ute. Kärlek till er alla. Ja. Luktar det gott? Ja, faktiskt. En banan med glitter i. Så det är glitter och banan. Och så. Vad händer om du trycker? Jo, den är riktigt mjuk. Åh, vad skön. Jag får testa. Låter snuskigt. Ser ni glittret? Ja, den var riktigt härlig. Den får en 10 av mig faktiskt. Denna gillar jag. Man kanske inte ser riktigt hur fin den är, men den glänser verkligen. Den är riktigt, riktigt häftig. Den får 10 av 10 av mig. Vad får den av dig, Hampus? 10 av 10. 10 av 10 där också. Då testar vi den sista leksaken. Där fanns det jättemycket att välja mellan. Och detta var på, vad heter leksaksaffären? Den var inne, nej, den var inne på Center Syd. Så att det var ganska mycket. Detta är en poppit. Ja, jag får berätta lite om den här. Ja, här så är det en poppit
som man kan dra in så. Och så och så. Och den så kan man ju göra så. Och sen så kan man till och med använda den som fidget spinner. Så det är både en fidget spinner och en poppit. Visst var den cool? Oj. Riktigt häftig. Oj. Och. Vi får testa. Sen. Vi får aldrig se, testa den. Ja, den var riktigt häftig och så att man kan, att det är en poppit också. Riktigt häftig. Men den är lite hård. Ja, men det gillar jag. Vad får den för betyg då? 6 av 10. Av mig får den faktiskt en 9 av 10 för jag tyckte den var riktigt häftig. Jag tror den kostade, vad kan den ha kostat? 60? 50? Ja, 59 något, tror jag. Så vi avrundar till 60 kronor. Jag vill bara visa er en sak. Roligt med fidget toy. Jag ska försöka göra den här. Vänta. Denna var också häftig faktiskt. Jag gillar designen. Och Hampus han ska imponera där nu. Ja, men då önskar vi er en fortsatt fin dag, eller hur Hampus? Ja. Och tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Ha det bra! Ha det bra! Hej.